espero. Snälla Anke, jag ångrar mig verkligen. Kan du inte förlåta mig? Vill du ha choklad? Varför är du så ledsen, mamma? Det är inget, jag är bara lite trött. Ska Tony flytta hem till kuratorn? Varför säger du så? Jag såg den pussas. I skolan. Kuratorn? Nu är du säker? Ja. Du hittar väl inte bara på nu? Men släpp mig, det är väl inte mitt fel? Nej, förlåt älskling, förlåt. Kan inte du räkna igenom det här och se vad du tycker om den nya... Har du en huvudvärkstablett? Vi sitter i möte här. En spydighet till och du får sparken! Har du några? Jag vet inte. Vad gör du? Och vad är det här? Huvudvärkstabletter. Ta det lugnt. Nu ser du hur jag har det. Men han är inte klok. Hur står det ut? Det jag inte gör. Jag tänker flytta ifrån honom snarast möjligt. Ja, Junior Dahlén. Ja, klockan 12. Ja, visst. Absolut. Ja, tack. Vem var det där? Det var från polisen. De skulle förhöra mig. Om vad då? Det sa de inte. Kan du ta och skriva på här, är du snäll? Vad är det? Ett upprop för mera medbestämmande här på Freja. Ja, vi är ju delägare. Vi borde ju ha mer att säga till om nu, eller hur? Ja, ja, visst, visst. Ja. Vad bra, tack. Du har fått skriva på här. Du, nu får du faktiskt ta och göra resten här, va? Och så glöm inte glasyren i det här röda här. Och sen när du spritsar så ska det faktiskt stå så här: grattis Anna på tårtan. Ja, det firas och firas. Ja, jag kan inte minnas att jag någonsin har blivit firad. Nej, man ska vara snäll och söt om man ska firas. Snabba på nu. Ja, vänta, kan du ta och skriva på? Jaha, ingen svar? Nej. Jag har fler dumma frågor på lager, vill du höra en? Jag försöker få tag på Helge bara. Varför då? Han slog dig ju. Ja, men jag har behandlat honom så illa. Jaha, du tycker att du förtjänar en smäll på käften? Nej, men han var väl desperat. Jag har ljugit för honom och vänt honom ryggen. Du, vad hände med din andra man då? Jag vet inte hur det blir med det nu, men jag vill ha tag på Helge. Jag har varit en sån egoist. Och nu är inte han hemma? Han svarar i alla fall inte telefon. Nej, det skulle inte jag heller göra om jag var han. Han sitter nog hemma och väntar på det. Beatrice, var är ditt pass? Beatrice! Varför måste vi åka just idag? Därför att planet går just idag. Det är ju absurt. När ska du någonsin bli gripad? Du har ingen lust att ta upp den här diskussionen ett varv till. Hade du haft lika bråttom om Lina hade varit oskyldig? Hur skulle du själv reagera om du hade blivit utsatt för mordförsök av ditt eget kött och blod? Jag skyndar nu. Mötet börjar snart. Jag vill inte gå! Det är vårt sista styrelsemöte. Självklart ska vi vara där. Båda två. Jaha, här jobbas det sen. Ja, jag skulle just börja. Hörru du, idag är det du och jag som skär upp den här förbannade dörren. Ja, men vi skulle ju få nya utrymmen. Ja, men han sa inte när. Jag är säker på att jag kan gå i pension när det händer något här. Och så har du klar vinkelslipen när jag kommer tillbaka. Ska du på begravning?
Nej, jag ska på styrelsemöte och det är ungefär lika muntert. Jag ska reda ut allting med Helge nu. Du ska inte behöva bli indragen något mer. Det där du sa igår. Menar du verkligen det? Tycker du fortfarande att vi inte ska ses mer? Ja. Är det bara för att Helge... Men jag ska prata med honom nu. Sen kan du och jag... Margareta, det blir inga sen. Jag förstår inte. Men våra känslor då, spelar de ingen roll? Vi skulle inte ha gett oss in i det här. Jag visste att det skulle gå så här. Och nu har vi gjort det, och det som har hänt har hänt. På bekostnad av Helge, ja. Ja, men det hade ju tagit slut i alla fall. Nu handlar det om dig och mig. Hur kan du säga så här? Älskar du mig? Nej. Inte nu längre. Menar du att det inte var värt något? Kriminalinspektör Lund. Hej. Det här är min assistent. Ja. Hej. Ja, varsågod och sitt. Jag är ledsen om du har fått vänta. Det är ingen fara. Jag antar att du känner igen den här mannen. Ja, det är Thomas Andersson. Han var tillsammans med min syster förut. När såg du honom senast? Ja, någon månad sen kanske. Han har varit försvunnen en tid och inte betalt hyran, inte hört av sig. Har du någon aning om var han kan finnas någonstans? Nej. Ja, vi har starka skäl att tro att Thomas Andersson var inblandad i förgiftningen av din familj. Vet du om han har hotat familjen Dahlén någon gång? Ja, eller inte direkt. Ja, hur menar du då? Ja, han blev helt galen efter när Lina fick sparken som vd. Mm. Blev han fysiskt våldsam då också, eller? Ja. Han började slåss på en personalfest en gång. Vad gällde den saken? Svartsjuka antar jag. Det var med en av våra för detta anställda, Erik Mattsson. Mm. Och det polisanmäldes aldrig? Nej. Ja, jag ska tack. Ja. Om Andersson hör av sig så vill jag att du kontaktar oss så fort som möjligt. Ja, men hur blir det nu då? Är Lina fortfarande misstänkt, eller? Ja, det kan jag inte diskutera med dig. Men du ska tack för att du kom. Undrar varför Junior inte dök upp igår. Kommer något emellan. Ska vi ta med bokslutet också för att visa hur lönsamma vi är? Han kunde ju faktiskt ha ringt. Mm. Har du kollat på det här? Ska vi föreslå att kontraktet skrivs på 2 eller kanske 3 år? Gör som du vill. Det är ingen idé att prata med dig. Du lyssnar ju inte. Micke, jag kan inte sluta tänka på honom. Vem? Junior förstås. Ja, såklart. Jag kanske träffar honom på kontoret. Ska jag framföra någonting? Nej. Jag kan bjuda in honom på Annas avskedsfest. Nej, det gör jag själv. Jag kan väl fråga varför han inte kom sist i alla fall. Mm. Okej. Okay. Men säg inte mer än så. Gustav? Ja? Jag har funderat på en sak. Jaså? Borde inte vi ha en representant i styrelsen? Varför det? Ja, för rättvisans skull. Personalen är ju delägare i Dahléns nu. Jaha. Ja, men det innebär ju inte att alla kan bli vd. Ja, men här handlar det bara om lite medbestämmande. Jaha. Har ni någon att föreslå då? Ja, det har visst gått runt en namninsamling här. Ja, till Una. Alla har skrivit under.
Jag kan inte svika dem, Gustav. Ja, ta hit listan så ska jag se vad jag kan göra. Men du väntar inte för mycket. Därför att Carl, han är ingen stor vän av medbestämmande, ser du. Jag ställer mitt hopp till dig, Gustav. Hej. Hur är det? Jag har bråttom. Ja, är Carl inne? Nej, han är på styrelsemötet. Mm-hmm. Ja, vi skulle förnya våra kontrakt idag, men det kanske du kan ta hand om. Nej, jag ska också vara på mötet. Ja, när är ni klara då? Ingen aning. Nej. Saknar dig på festen? Alltså? Varför kom du aldrig? Nej, jag känner inte för att gå bara. Ja, vad synd, för vi hade jättekul. Jag och FN och Bella och Anna dansade precis. Vi dansade hela natten. Och sen... Du, det där kontraktet, vad är det som ska göras egentligen? Ja, det går snart ut så att vi skulle vilja ha längre kontraktstid, helst på 3 år i stöten. Jag ska titta på det. Ja, tack. Ja, hör av mig. Ja, nej, kom ner till Freja ikväll. Vi ska ha avskedsfest för Anna. Mm. Bella kommer att vara där. Och FN också då? Ja, visst, naturligtvis. Vi ses ikväll då. Ja, det är med en viss sorg som jag idag lämnar ifrån mig ordförandeklubban. Som ni vet så ska jag flytta. Ja, alltså Beatrice och jag, vi ska flytta till Marbella. Men jag är säker på att Carl kommer att leda Dahlén-koncernen mot nya framgångar. Eller hur, Carl? Jo. Då ska vi gå till valet av ny ordförande. Jag föreslår och hoppas att valet ska falla på Gustav Sjögren. Ursäkta mig om jag bryter dagordningen en liten smula. Reidar? Ett stort tack för alla fina år tillsammans. Tack. Svenskt näringsliv kommer att bli mycket fattigare. Tack, Kalena. Tack så mycket. Det var precis. Så valet av ny ordförande. Gustav är föreslagen. Några fler förslag? Nej. Carl? Ja, men kan ingen öppna dörren? Förlåt? Det är någon som vill komma in. Carl, skärp dig. Gustav blir bra. Då så. Alla för. Ja. Någon däremot? Nej. Jag finner Gustav Sjögren vald. Nästa punkt. Nu vill jag ett ärligt svar. Anki? Har Tony och du ett förhållande? Jag som hans kurator har... Har ni ett förhållande, ja eller nej? Ja, vi hade väl ett. Fy fan! Ja, men det är slut nu, det var aldrig allvar. Ja, du har utnyttjat den här situationen på ett vidrigt sätt. Och mitt framför ögonen på Jonas dessutom, fy fan. Anki, i det här jobbet får man ofta väldigt nära kontakt med föräldrarna. Det var någonting mellan Tony och mig. Jag vet ju att han älskar dig. Jag vill inte höra mer. Något mer innan vi slutar? Ja, jag har fått påstöten från personalen. De vill gärna ha en representant i styrelsen. Och Uno Kronqvist är deras kandidat. Ja, det låter inte helt orimligt. Nej, det tycker inte jag heller. Tar du hand om det här, Gustav? Ja, bara vi inte krånglar till det. För det finns allt för många som lägger sig i utan att förstå ett jävla dugg. Klarspråk, tack. Vi har några skrivbordskaptener som allt för ofta har synpunkter på hur fartyget ska skötas. Alltså, jag har nu i flera veckor försökt att få skära upp ett förråd som någon tokfan har svetsat igen. Och det enda jag får till svar, det är oförskämdheter. Ursäkta mig. Är det någon mer som tänker lämna mötet så föreslår jag att ni gör det nu. Det är ju
Det är ju inte, det är alldeles självklart att styrelsen inte ska läggas i detaljfrågor. Gustav, du har fullkomligt fria händer. Tack för de orden. Jag vill att det protokollförs. Tack. Men lille Karl, hur är det fatt? Jag mår inte bra. Men är du sjuk så tycker jag att du ska åka hem. Jag ringer efter en taxi. Beatrice, vi måste åka nu. Men Karl mår inte riktigt bra. Nej, jag har förstått det. Men planet går om ett par timmar, vi har inte backat färdigt än. Får du lugna ner dig? När jag är klar så åker det i alla fall jag. Snälla Reidar. Adjö, Beatrice. Snälla mamma, stanna hos mig. Det går inte, Karl, det förstår du väl. Reidar väntar ju på mig. Du kan ta, skaffa en taxi. Det är ju hennes fel. Försvinn! Vad har du åt dig? Lämna mig fri. Gå! Varsågod. Hej. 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 Ja. För några månader sedan så kom du in med en anmälan om att du kände dig förföljd och trakasserad och du misstänkte att det var en Erik Mattsson som låg bakom det. Mm. Nu har det framkommit nya uppgifter som istället tyder på att det var Thomas Andersson. Vi hittade bland annat en vägg full av bilder på dig i hans lägenhet. Vet du var Thomas Andersson befinner sig? Nej. Vi har ingen kontakt längre. Nej. Så ni har gjort slut, eller? Nej, han försvann. När var det? Måste ha varit strax efter att farfar blev förgiftad och jag hamnade här. Ja, då är det så här att du inte längre är misstänkt. Åklagaren har beslutat att lägga ner förundersökningen mot dig. Det mesta pekar på att det är Thomas Andersson som är den skyldige. Vi hittar en del saker i hans lägenhet som binder honom vid förgiftningen. Mm-hmm. Upplevde du honom som självmordsbenägen? Ja, han kunde vara väldigt lynnig och aggressiv. Ja. Hur så? Ja, en person i hans tillstånd brukar inte kunna hålla sig undan så länge. Så en teori är att han har tagit livet av sig efter mordförsöket. Det behöver inte vara så, men om vi istället utgår från att han fortfarande är i livet, var tror du han skulle gömma sig i så fall? Jag vet inte. Nej, men då var det allt. Låt mig säga att vi är mycket ledsna över att du har tvingats sitta häktad så här länge. Ja, det är jag med. Kriminalassistent Bergqvist hjälper dig med utskrivningen. Så det här betyder att jag är helt fri nu alltså? Ja. Du, det här med barnet. Vårt barn. Ja. Om det är jobbigt det här med Karl och sådär så kan jag... Jag menar, du kan få bo hemma hos mig om du vill. Jag vet att jag inte är så bra van vid barn och sådär, men jag... Jag vill ju ta mitt ansvar som pappa. Karl verkar inte kunna göra det i alla fall. Förlåt, men du är så söt. Vad är det som är så kul? Ja, det är kanske lika bra att jag säger som det är. Junior, du är inte pappa till barnen. Va? Ja, när Karl blev så där konstig blev jag orolig. Ja, jag var tvungen att skaffa en annan far till barnet. Ja, du måste förlåta mig, men det var enbart för barnet skulle jag gjorde. Du är precis lika sjuk som Karl. Vi värnlösa kvinnor måste ibland ta till såna trick. Tack för hjälpen. Ja, försiktigt du. Det är svårt att sudda glasyr. Ja, ja, ja. Hej! Stanna där. Stopp, stopp. Blunda. Vi har hemlisar på gång här. Skynda på nu. Det är inget tjuvkikande. Gör ni inget annat än leker på den här båten? Frun, ja. Styrelsen gick med på ditt förslag. Så efter kan du kalla dig för styrelseledamot. Man tackar.
tackar ödmjukast. När har vi nästa möte? Ja du, det dröjer. Men du kommer få en kallelse, så var inte orolig. Hej! Hej! Har du ringt någon? Ja, elfirman om offerten och Anki två gånger. Åh fan. Har det hänt något? Nej, det är Anki. Vi har lite problem, men du vet ju hur det är. Jo, tack. Vad har hon gjort då? Nej, det är inte hon. Det är jag som har vänstrat lite. Ja, inget allvarligt, men hon fick reda på det och blev helt förstörd. Förstörd? Du är säker på det? Vadå? Hon kramar säkert ur sig några tårar extra bara för att du ska få riktigt dåligt samvete. Det har jag redan. Jo, men du måste ju krypa för henne. Och gråta och verkligen plåga dig själv. Det är det hon vill. Hon manipulerar det bara. Vad pratar du om? Alltså, du känner inte Anki. Nej, men jag känner kvinnorna. Lägg av. Jag har Junior Dahlén. Hej, Lina. Va? Röj där. Röj där. Så är det du. Kom in. Jag blir bara värre och värre. Jag kan inte vara hemma längre. Det är säkert bara överansträngning. Jag kan inte få bo här. Snälla, bara några dagar. Ja, jo, men jag måste åka efter dig där. Till Marbella? Men du... Försök förstå. Jag kan inte svika honom. Mickey, jag måste gå i land. Kan du säga till Una? Är du sjuk? Nej, men säg att jag tar ut komp eller semester eller något. Vad ska du göra? Jag måste få tag på Helge. Sköt om dig. Hej, Lina är fri. Va? Oh, tack gode Gud för det. De har hittat den skyldige. Den skyldige, vem då? Det var Thomas. Thomas Andersson. Jag kände det på mig. Nu måste jag få tag på Reidar. Jag sticker till kontoret och möter upp Lina. Ja. Vi ses där. Nu är allting klart, så Bella, går nu ut och hämtar henne nu. Snabba på med servetten. Ja, här kommer jag med tårtan. Underbart. Så. Vänta, vad är det här? Välförtjänt hyllning skulle jag vilja säga. Jag har blivit invald i styrelsen. Ja, just det, grattis. Tyst nu här. Men tyst nu, ta den här nu, ät upp den. Fort så. Så, hej, så där ja. Så. Och tro det eller ej, det har kommit ett litet telegram till dig. Det lyder så här: hurra för Anna, hon leve. Befriad från städhalliken Steve. Med denna nätta grundplåt kan du starta på nytt, kanske med egen båt, med hjälp av vänner och maken som står brevet. Så, grattis. Och då ett fyrfaldigt leve för lilla Anna. Hon lever. Hurra, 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 hurra. Grattis och lycka till. Det är 350 000.
Oj. Jag kan ta en också. Tack. Jag ska aldrig glömma er. Speciellt inte dig. Nej, det får vi verkligen hoppas. Jag är i alla fall din äkta make. Ja. Vad tänker du göra med pengarna? Jag vet inte. Starta eget kanske. Mm, bra. Men akta dig för städbranschen. Den är smutsig. Kom igen, upp med champagnen. Mera skumpa nu. Och så sätt på musiken. Musika. Så. Så. Skaka inte, skaka inte. Olé, olé. Lamparna. Olé. Lamparna de la catastrofa. Olovlig körning, narkotikainnehav, misshandel, grov misshandel, mordbrand. Han leker med tändstickor också. Tillgrepp av fordon inte mindre än 8 gånger. Häleri. Han har hunnit med en hel del, din lillebror. Va? Släkten är värst. Det där är gamla grejer. Tåten sköter sig nu, han har ett arbete. Ja, och han lägger ner rör, ja. Tänk om hans arbetsgivare skulle få tag i det. Du ger fan i Totte. Tänk om Dahléns skulle få reda på att deras säkerhetschef har en lillebror som är stor gangster. Han är ingen gangster. Nej, det är bara otur antar jag. Nu har den oturen drabbat dig. Vad vill du? Jag vill att du arbetar för mig istället. Ge mig ett par dagar och fundera på saken. Ja, lille vän, jag tror inte att du har något val. Ja, jag sitter i ett möte här. Men... Vadå? Nej, men här, de pappren har jag. Ja, visst. Ska vi... Ett ögonblick till. Jag återkommer. Polisregister, tack. Hej, det är Vera. Kan du ta bort en grej åt mig? Tor Bengtsson. Ja, allt ni har på honom. Ja, alltihop. Varför inte då? 20 000 får du. 30 då? Dra åt helvete! Jeanette, svara, jag vet att du är där. Stäng av den förbannade telefonsvararen. Hallå? Svar. Kan du inte stanna? Men vad ska jag göra här? Alla vet att jag har suttit häktad. Men du blev ju friad. Jag är säker på att farfar vill gottgöra det på något sätt. Du, ingenting kan gottgöra det som jag har gått igenom, junior. Nej, jag vet. Förlåt, jag menar inte att skrika åt dig. Hallå! Älskade Lina. En sten föll från mitt hjärta. Ja, men vad skönt för dig. Du måste ha haft det fruktansvärt jobbigt.
Men snälla du, jag visste ju inte vad jag skulle tro. Nej, men jag är ditt barnbarn för helvete! Du, den enda som har ställt upp för mig här, det är Junior. Och honom kommer jag att sakna. Men er två alltså. Jag önskar att det var jag som var skyldig nästan. Men hur kan du säga så? Ja. Vi har varit förtvivlade för din skull. Och din farfar har trott på dig längst inne. Du, jag ska tala om för dig så. Han tror bara på sig själv. Lina, nu får du faktiskt sluta lugna dig lite. Flytta på dig! Var ska du ta vägen då? Spelar det någon roll? Ja, men du kan inte mena allvar. Ja, men Junior, säg något. Junior! Jag håller faktiskt med Lina. Jag förstår att hon är förbannad. Men jag kommer att sakna dig, syran. Så att du inte glömmer bort mig. Du ska komma och hälsa på mig så ofta du vill. Tack så mycket för allt. Nu fick du din betänketid som du var om. Ja, jag har väl ingen val. Nej, tror inte det. Och vad dina arbetsuppgifter anbelangar så blir de precis de samma. Bara det att nu arbetar du för mig. Mot Dahléns, är det förstått? Och hur blir det med Totte? Jag känner ingen med det namnet. Så länge du sköter dig. Men vad fan är detta? Va? Jäkt och stress, va? Aldrig är det något annat. Vill ni inte ens äta lunchen i lugn och ro, va? Ja. Upp med hakan nu. Du får ju jobba med det du tycker om, i alla fall, va? Men vad gör du? Tullen, tack. Du har 10 minuter på dig att packa dina saker och försvinna. Jag ansöker om skilsmässa imorgon. Men vad fan säger du? Fattar du vad du har gjort? Ha? Du har ju inte bara svikit mig. Du har svikit Jonas också. Du har svikit honom, Tony. Och det har ni gjort båda två. De båda två? Tror att jag är helt dum i huvudet, va? Tror du det? Jag träffade den förstående kuratorn idag. Men Anki. Och din så kallade bekännelse. Va? Jag trodde på dig och tyckte nästan lite synd om dig. Va? Och så var det bara en jävla dum. Men det var inte meningen. Det var inte meningen. Lägg det var illa. Av! Du skiter väl i om du gör oss illa. Det betyder ju ingenting för dig. Det betyder ju någonting för mig. Packa dina saker och försvinn. Men Anki. Jag vill aldrig mer se dig. Kajplats 6. Per Silver. Utmärkt. Hejsan, var från tullen. Skulle du vilja följa med oss? Vad är det nu då? Med ditt bagage du där. Ja, bagage? Jag har inte ens varit ute och rest. Jag skulle vilja vara vänlig och öppna väskan. Vet ni vem jag är? Du har den öppna väskan. Men alltså, jag är Per Silver. Jag ska... Herregud. Sådär, ja. Ja! Jag erkänner, jag har försökt att smuggla här en hel burk iransk kaviar, det är min lunch. Herregud, får man inte äta lunch längre? Vad är det här då? Efterrätten. Jag har varit en idiot. En trångsynt gammal idiot. Reidar. Ingen av oss kunde ju riktigt veta. Man håller ihop. Man litar på sin familj. Jag förstår att hon åker sin väg. Det var väl ändå lite överilat. Jag svek henne. Jag svek mitt eget barnbarn. Men du... Man håller ihop. En dag kommer hon att förstå och förlåta. Hej! Ja, jag tog garderoben längst in.
Ska hon bo här? Hon och Carl har ju problem. Dessutom skulle vi ju flytta. Ja, jag skulle i alla fall. Jag med dig där. Jag var ju på väg efter dig. Var du? Ja. Förlåt mig, Beatrice. Jag var så självisk. Ville bara bort härifrån. Jag trodde att alla svek mig och så var det precis tvärtom. Ja, nu räcker det med självförebråelse. Beatrice, du ville aldrig flytta överhuvudtaget, eller hur? Nej, det ville jag inte. Men man håller ihop. Det gör man. Det gör man. Men hej, vi undrar just vad du hade tagit vägen. Vad kul att du kom. En drink kanske? Så, vad tycks? Jag har bestämt mig för att inte förnya kontraktet. Ni ska vara ute ur lokalen om 6 veckor. Varför då? Salongen går ju jättebra. Tjena junior. Genera dig inte. Som sagt, 6 veckor. Junior, vad är det med dig? Ingenting. Varför vill du inte ha kvar salongen? För att jag inte vill ha kvar dig. Ja, nu när jag har brutit med henne så känns det bara ännu värre. Alltså, ångrar du det? Nej. Det fanns ingenting annat att göra. Hörru du, Georg, vad känner du egentligen för henne? Jag tror jag älskar henne. Ska vi börja? Nej, jag går i förväg. Jag kommer. Ta med dig vinkelslipen också när du går. Träffar du någonsin Helge? Nej. Jag tror aldrig jag sett en människa så fullständigt tillintetgjord. Ja, men snälla Georg, det är ju inte ditt fel att Margareta lämnar honom. Jag vet inte. Och om du nu är så att du älskar henne, då tycker jag att du ska stanna hos henne. Nej. Hon måste bli klar med Helge först. Om hon någonsin blir det. Helge?